Välkomna till en ny video från världens mysigaste ö. Vi har tagit oss hela vägen upp, men det är inte ens långt från där vi var. Vi är i alla fall på Gili Air och har varit här nu i 3 dagar. Och alltså jag är, nu pratar jag för mig, för du är inte lika hypad på den här än som jag är. Men jag älskar den här ön och jag blev kär i den här ön i samma sekund som vi alltså kom hit. Det är, alltså för er som inte vet det, jag har varit och inte har varit här, så är det en pytteliten ö som ligger precis utanför Lombok. Det finns 3 Gili Öar och vi som sagt på den som heter Air. Men det är alltså en så himla mysig ö som är så lugn och bara så här harmonisk och ja, nej, jag bara älskar viben här. Och det, alltså det som jag tycker är så himla mysigt, det är att det finns inga bilar, inga alltså moppar, utan det är bara cyklar och häst och vagn, men vi cyklar. Och men jag tycker också att det är mysigt. Ja. Alltså nu får ni låta som ni, som att ni är emot mig. Men alltså, det är inte, jag bara stämmer lite på att, alltså jag tror att det är mycket som är nedstängt här efter corona. Ja. Så att det blir lite tråkig vibe. Men alltså det som väl är up and running är ju jävligt trevligt. Det är ju liksom verkligen alltså väldigt litet. Alltså så här, ja. Allting är ju också längs med kusten. Så det är typ 5 kilometer runt. Vi har liksom varit ute och sprungit och så. Så det är exakt 5 kilometer runt. Det som, eller jag vet att du också uppskattar det. Alltså det är verkligen att det känns som att man typ är på landet. Ja, som fan. Och det är också så här för våran del tror jag. Eftersom att vi har varit alltså på så mycket ställen nu. Alltså ni som har följt oss. Vi har ju liksom flängt runt och varit typ överallt och ingenstans. Och innan vi kom hit hade vi också de här samarbetena. Ja, det var ju sjukt exakt. Intensivt. Ja, det var ju nog den intensivaste perioden hittills exakt. På resan. Ja. Så att jag tror är du trött i armen? Ja, det är väldigt, man blir väldigt trött i armen. Men jag tror typ att jag känner också så här eftersom att det i princip inte finns någonting att göra. Så blir det väldigt skönt att det bara så här, ja, men bara ta det lugnt. För ja. Annars när vi har varit på ställen då är det såhär, åh man vill göra det och det och det och såhär. Ja. Och gör man inte de här sakerna så har man liksom FOMO för att man har missat eller inte sett någonting. Vi och har här redan gjort allt här. Ja, typ alltså, ja. Eller alltså, ja, det finns ingenting. Nej, det finns verkligen ingenting. Jo, man ingenting. Kan snorkla. Det ska vi göra. Det ska vi göra. Men annars är det bara såhär, bara va. Manjana. Manjana, manjana. Välkomna till en ny video. Välkomna. This is our rides. Som är faktiskt inte så bra. Nej, alltså det är hur mysigt som helst att cykla. Det är inte verkligen ingen kvalitet på de här cyklarna, men alltså jag älskar att cykla runt här. Alltså jag känner mig verkligen som jag sa så här, man är typ ute på landet. Och det är så mysigt, alla med sina cyklar. Alltså, ah, kom in! Va? Jag hittar inte. Nej, men jag kan guida dig. Är du höger? Ja. Vart vi ska ta solnedgångsölen idag. Mm. Det är sånt som vi pratar om. Vi har ju alltså haft väldigt otur med våra solnedgångar. Alltså hela resan i princip.
Vi hade en mysig solnedgång första kvällen vi kom hit. Men sen har det ju typ varit ganska molnigt. Det var igår. Tror jag att det var lite så här. Vi missade lite halvt. Vi såg det när vi cyklade runt. Men tänk att vi ska hänga lite vid stranden och se solnedgången. Det är så mysigt att sitta. Så det är verkligen så här längs med hela, alltså ön. Alltså runt hela ön. Det är bara så mycket mysiga kaféer och restauranger och barer och allting. Och alla har ju liksom så här, ute serveringar, alltså ut mot vattnet. Och det är bara så mysigt. Jag älskar också. Nu sitter jag och gör lite jobb, alltså hemjobb, alltså mitt vanliga jobb. Jag vet inte varför, jag tycker typ det är lite mysigt och särskilt att ha lite connection med Sweden liksom. Ja, men det är ju lite så, alltså man känner sig lite så här, nu när vi har varit borta ett tag, man känner ju alltså, absolut inte att jag längtar hem, alltså verkligen inte, missförstå rätt. Nej, men att så här, vissa saker är ju lite så här, jag vet inte, man typ saknar alltså vissa saker. Men jag bara, jag vet inte, jag tycker bara det är lite mysigt att sitta och pyssla och skriva med mina kollegor och... Ja. På lite så hemkänsla. Solnedgång. Ja, måste okay. skynda till andra sidan än. Yes. Precis har satt sig och det börjar regna. Du som har cyklat och letat efter två mysiga platser precis vid vattnet. Just our luck. Det här är vår middag idag alltså. So, is this our dinner tonight? Yeah. It's a good dinner for tonight. I think so too. Juhu. Jag har beställt en snapper, jag har beställt en squid och två räkor. Två räkor bara? Ja, men det fanns bara tre kvar så jag tror inte han ville ge oss alla. Nej. Men alltså, jag är så taggad på den här middagen för att vi har, sen vi kom hit så har vi liksom cyklat förbi alla de här ställen och de har ju sådana barbecue-ställen där de liksom grillar fisk och skaldjur och det ser så jäkla gott ut. Och nu så hittade vi ett ställe här som alltså var så himla himla mysigt. Så nu har Anton beställt massa gott. Alltså det ser så jäkla nice ut när de slänger liksom på allting på grillen och man ser att det är så här färskt liksom fiskat, alltså härifrån.
snorklingstur som ni ser. Vi har tagit en liten båt och tagit oss ut till nära de andra öarna. Vi är ju som sagt på Gili Air och sen så nu är vi borta vid Gili Atelier. För här ska det tydligen finnas massa sköldpaddor. Jag har aldrig sett en sköldpadda. Alltså en sån här stor sköldpadda tror jag. Ja, där är den där. Jag vet inte. Det ser ut som det, eller? Is that one? Var det det? Ja, det var det. Ja. Så vi ska plumsa i här nu igen. Och sen så kommer vi åka runt några timmar idag. Vi har liksom den här båten för oss själva. Så vi ska åka runt några timmar på olika ställen. Alla som har varit på Gili Air har skrivit, alltså de som har varit här har skrivit och sagt att vi måste typ snorkla eller dyka här. Och vi dyker inte så vi får inte snorkling. Men alltså det är helt kristallklart vatten. Och nu ska vi plumsa i. Gud, jag har typ så här med maskavtrycken i hela ansiktet. Men vi har precis blivit avsläppta på Gili Meno som är en som ligger bredvid Gili Air. Och det, alltså den här ön är ju verkligen paradis. Alltså det här kallas ju, de sa ju det, att det här är så här honeymoon island. Ja. Och här tycker jag, alltså det, man känner direkt att det är ännu mer chill än där vi bor. Nu står jag emot. Så. Men fy ja, fan vad fint det är. Ja, det är helt dött här ju. Ja, verkligen. Alltså, verkligen beach paradise. Ja, alltså hur lugnt och trevligt som helst. Och faktiskt mycket finare stränder än alltså Gili Air där vi är. Oh, jävlar, det var en fisk som hoppade där. Var det? Ja. Och kolla men... den här villan här. Vad trevlig den var. Vad? Åh oh, gud, vilken dröm. Och bo här liksom. Det här och så rätt ut till det där. Gud vad trevligt. Ja. Vi ska bara ta, inte ett varv runt ön blir det inte, men gå lite här runt den här ön, käka lunch och sen så tror jag att vi kommer börja röra oss tillbaka. Men nu är jag ganska klar med snorklingen, alltså man har svalt halva havet, håret är kaos, alltså men fy fan vad underbart det var. Alltså vi har liksom inte snorklat än på den här resan, så att det var jättemysigt att komma iväg med en båt och bara ava ute till havs. Det är så jäkla fin vatten här. Det är så fint. Like a lifeboat when you lost at sea, I will carry you when it's hard to breathe. Should your eyes grow tired but you can't sleep. Njuter du? Alltså, fy fan vilket klart vatten det är. Ja, det jag vet. Man ser hela dig. Så här klart vatten har vi inte haft. Alltså, nej. Det här är det klaraste vi har haft hittills. Gud vilka vackra stränder det är här. Ja. Det är väldigt, alltså det är inte så sandigt. Det är väldigt här, eller sandigt, det är ju sandigt. Men det är väldigt koralligt. Ja. Det är jättemycket koraller, men det är alltså, wow vad fint det är. Feel
I will hold you when the stars fade out. I will catch you when the tears fall down. Should the world come crashing on all your dreams, my love, don't let go, hold on to me. My love, don't let go, hold on to me. Good day. Vi är tillbaka på våran ö. Det får heta våran ö. Och jag är lika galen i håret som vanligt. Alltså Anton fotade precis mitt hår bakifrån och jag vet inte hur jag någonsin, alltså nej men det är alltså den här tovan, alltså det är dreads. Det är, jag har aldrig, tror jag, haft så här tovigt hår. Jag vet inte om man ser det. Ja, den här rackaren. Nej men det här är helt, alltså jag vet inte om jag någonsin kommer kunna få ut det. Det är ju det som är, alltså mitt hår och saltvatten går verkligen inte ihop. Det var ju så här efter att vi hade surfat också. Men jag tror att det är ännu värre, alltså idag, så vi får se. Och vi sitter nu på samma ställe där vi käkade frukost i morse. Vårt, typ ett av våra favoritställen här, de måste ju jäkla gott kaffe. Skitbra kaffe. Älskar också att våran, eller servitören redan hade koll på våran kaffebeställning. För vi så... Det är typ, det påminner jättemycket om Copenhagen, bara att det är mycket dyrare. I Shango, exakt. Med jättebra ställe. Och jag är så nöjd med den här dagen. Ja, men det är så jävla skönt när man har kommit iväg. Ja, och det är typ så här, på den här resan så blir det också vår första ut på havet. Havets äventyr. Äventyr. Ja, vi har inte haft något sånt. Ja, nej, det är underskattat. Jag var inte taggad innan, men det var en bra dag. Ja. Nu var det riktigt paradisstrand paradisvibes. Ja, alltså Gili, nice Gili Meno. Alltså otrolig ö. Jag känner att jag hade velat bo där. Alltså fy fan, vilket soft. Alltså det var så soft där. Ja, vi har beställt en liten brownie. Nu ska vi få se. Wow. Oj. Chocolate brownie. Åh jäklar, den där ser jättegojs ut. Åh gud, jag är så taggad på smaken här. Nu kommer vårt kaffe också. Allt på en gång. Yay, wow. Thank you. Åh, gud vad gott med iskaffe. Thank you. Oh jävlar, we can go. This was so good. Oj, oj, oj. Nej men jag tror ni fattar känslan när man har varit iväg så här hela dagen. Man är helt mosig, solbränd och... Jag har alltså, så här, svalt halva havet. Ja, man är lite så här. Och så kommer man tillbaka och sippar i sig en kall öl och en iskaffe. Ja, nu ska vi bara ta det lite lugnt. Idag, resten av dagen, äta upp den här otroliga brownien. Och det är det. Skål. Skål. Kommer det bli en jättekonstig setup. Men vårt stativ till kameran har gått sönder. Så jag får liksom rigga upp den här lite på min necessär. Men hör och häpna. Alltså jag har hållit på i en timme och försöka få ur de här tovorna. Och jag tror fan i mig att jag lyckades. Alltså... Jag ska fanna det lite nu, men jag tror att det alltså ändå gick faktiskt rätt okej. Men jag ska faktiskt gå på yoga. Anton drog precis iväg och tränade och jag ska gå på yoga. Jag blev tipsad om ett ställe som ligger här på Gili Air som såg så himla mysigt ut. De hade yin-yoga nu ikväll, så då ska jag på det. Och alltså jag måste bara säga, jag är så himla himla glad att jag har fått in yogan, alltså så mycket under den här resan som jag ändå har gjort. Jag har inte gått på så mycket yoga förut, jag har mest mediterat och liksom ganska mycket i perioder. Jag gick på en sån mindfulness-kurs eller utbildning för några år sedan och sen så har jag det bara liksom levt kvar. Det har verkligen verkligen också så här hjälpt mig nu tycker jag på resan, alltså för eftersom att den yogan som jag har gått på främst är då yin-yoga som är liksom den mer meditativa formen av yoga, så det är inte så fysiskt liksom krävande. Och jag tycker dels att det har varit så skön komplettering mot alltså min andra träning, men också just nu när vi är på resande fot och det har varit så mycket alltså flängande och så mycket nytt och jag alltså är väldigt beroende av min liksom egen tid och det blir inte så mycket sånt när man är iväg så här. Och gud, jag vet inte om ni hör tupparna i bakgrunden, men alltså de här jäkla tupparna, alltså jag tror att vi sa det tidigare, men de slutar aldrig, vad heter det, gala, eller vad heter det, ja, de har, ja, exakt så, de håller aldrig käften. Nej, så jag tycker att alltså, de här yogapassen har varit så himla, himla
alltså, givande och så liksom rofyllda för mig att gå på. Och det är det som är så skönt när man alltså, varit ja, men, liksom här på Bali, att det finns också så stort utbud och det finns så mycket ställen. Så att det har verkligen, verkligen alltså, varit alltså, guld värt. Jag kan faktiskt passa på och visa hur vi bor nu. Vi har ett litet badrum. Ja, det är ju kaos som ni ser. Utomhusdusch, väldigt trevligt, dock inget varmvatten, det är inte så poppis i de här länderna, de gillar inte det. Så man får duscha kallt. Och sen har vi, oj nu blir det väldigt mörkt här tror jag. Bara ett litet rum. Så det är verkligen bara alltså en säng och lite så. Och en liten kyl är alltid bra att ha. Och sen så är det väldigt, väldigt mysigt här ute faktiskt. Så kommer man ut så, om man är en liten sån. Nu har vi hängt upp alla våra grejer från dagen här, men här kan man sitta och mysa och det är väldigt, bara väldigt så här mysigt och lugnt här ute. Alltså, så mysigt. Så att, och det finns också en liten, liten pool där borta som vi också plumsar i ibland. Men nej, väldigt, alltså ändå nöjd med det här boendet. Alltså älskar att det bara är så lugnt och mysigt. Men nu ska jag föna håret och sen blir det yoga. All right. Medans Olivia drar iväg på yoga så ska vi grabbar ner ta en stor stark i sportbaren. Nej. Det ska vi inte. Men det är nästan så illa. Vi ska till gymmet och köra, jag tror att det blir lite biceps och rygg idag. Jag tänkte köra lite på GoPro'n med micken på kepsen. Jag har alltid velat testa liksom hur ljudkvaliteten blir då. Det kan vara bra till så här tutorials och sånt. Jag tänker att ni får haka på hela vägen till gymmet. Så får man lite så här uncut, raw vibes liksom. Nu åker jag på en liten genväg som jag hittade igår. Kom man upp här på huvudgatan. Ja, huvudgatan vet jag inte om man kan kalla det, men större gata. Nu är det lite hästmöte här. Jag sa ju det, jag ska inte gnälla vidare om det, men jag vet inte om det syns så mycket runt mig, men alltså det är ju väldigt skräpigt här. Och det är ju tråkigt att se. Men jag fattar inte varför det blir så. Det är väl liksom stora investerare eller sånt som liksom bara hoppar av sina projekt och bara dumpar allting antar jag, och så är det ingen som riktigt tar ansvar för det. Många tomma skjul och före detta hotellanläggningar. Men nu har vi kommit fram här i gymmet. Holiday Fit Gym. Hello. För er som inte vet det så har jag varit cykelproffs. Men nu ska vi gå in. Thank you. Man brukar inte få filma på yogaställena, men jag tänker att jag tar med mig kameran ändå så kanske jag kan filma lite, får ni se hur det ser ut i alla fall. Jag såg också nu att jag faktiskt hade bränt mig lite på näsan, lite rädd. Jag är alltid jättenoggrann i ansiktet, alltså på grund av mina pigmenteringar, men nu
Den här solen är inte att leka med. Nu åker vi. Thanks for today. Ja, det där var det hörni. Tack för att ni ville hänga med mig en liten stund. Nu är det hem. Och unna sig en iskall dusch. Det finns ingen varmvatten så att... Ja. Såna här lägen klagar man inte. Och sen... Jag vet ju att jag sa att... Oh, det var... Dags för belöning sen. Jag har inte kommit på än vad belöningen är, men vi får se. Fortsättning följer. Peace out. Oh. Så bra yoga pass. Alltså verkligen, kan verkligen rekommendera stället om man är på Gilear. Flowers and Fire heter det. De ska också ha alltså tydligen väldigt god frukost och goda smoothie bowls. Och jag såg dem på bild och det vill jag testa. Ska jag övertala Anton om att käka frukost en dag. Nu ska vi se vad han har för sig. Brände raka vägen in till stranden för att vi såg himlen och att det skulle bli en fin solnedgång. Ja. Vi missade tydligen, alltså, tyvärr, precis själva solnedgången, men wow vad fint. Alltså det är så fint. Skål älskling. Okej hörni, ny dag, nya äventyr vill jag säga. Men det är inte så blivit så mycket äventyr. Nej, de ligger här. Vi ska ner till stranden i alla fall, för det är jättefint väder idag. Och det har varit lite så här halvt molnigt, liksom regnigt och så. Så nu passar vi på, vi ska åka ner till stranden. Men först ska vi ha lite tvätt och lämna. Jajamän, och detta här, det är första gången vi går ner till stranden på den ö. Ja. No hubiera pensado que yo me iba a enamorar jamás. No quería saber nada más, nunca más. Pero vos apareciste de repente y me hablaste con una voz tan dulce que perdí la razón y mi corazón. Ay amor. No te preocupes, que yo siempre de querer. Det är asnice ju. Jättekul här. Alltså jag är så svettig. Alltså det har varit så varmt idag. Alltså jättevarmt idag. Jag ska bara gå och köpa något iskallt och dricka. Sen kan vi gå. Ja, jag vill ha kokosnötter. Ja, okej. Okay. Jag kommer redan att prumsa att undra. Inte för det var den som är den. Men alltså det är, ni vet den här känslan när man är så varm och vill liksom svalka sig. Och sen hoppar man i och vattnet är varmt. Alltså det är... Man önskar att det vore lite kallare. Nej. Jo, du har precis sagt det. Nej, jag inte. Vad kallt. Aj, det är ont. Det här är precis som kallbadet. Aj. Du sa det ju precis. Okej, det var... den här är helt saltig. Eller nej, det kanske bara var dina läppar. Ja, det var rätt skönt.
No te preocupes. Lo que siento yo por vos. Men älskling. Ahora todo tiene sentido. Esto es lo mejor que he vivido. Por si no lo has comprendido, me quedo contigo. Ay, amor, no te preocupes, que yo siempre de quererte, de amarte y admirarte. Ay, amor, oh, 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 no te preocupes, que yo siempre de quererte, de amarte y admirarte. Ay, amor, oh, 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 no te preocupes. Lo que siento yo por vos es cada vez más fuerte. Jag cyklade bara hem väldigt snabbt, alltså för att byta om, för att vi ska göra, alltså det mysigaste, vi ska på utebio. Vi cyklade förbi, alltså ett ställe häromdagen, där de hade liksom en filmduk precis på stranden. Och det såg så jävla mysigt ut, och jag sa till Antje, men vi måste göra det här någon dag. Kväll så spelar de min, alltså en av mina absolut favoritfilmer, Eat, Pray, Love. Alltså jag vet, det låter jätteklyschigt, alltså men jag känner verkligen så här. Att vi lever liksom lite, eller jag anammar det livet just nu. Så jag är så taggad på att se den här filmen. Och det såg så himla himla mysigt ut. Alltså precis vid stranden. Folk sitter i så här sackosäckar. Jag frågade om de hade popcorn, och det hade de. Så nu måste jag typ skynda, för att nu håller solen på att gå ner, och det vill jag inte missa. Och sen ska vi sätta oss där och alltså bara mysa och kolla film. Och bara nej, alltså jag har sett så mycket fram emot det här. Alltså det ska bli så mysigt. Vilka jävla svenskar vi är. Och paxa platser. Ja. Kolla på det där. Ja, men vi trodde ju att man skulle kunna se solnedgången här där vi ska kolla på bio. Men det kunde man inte. Och det är så att det blir alltså, en otrolig solnedgång. Så att nu har vi som svenska, vi har paxat platser här längst fram i skärmen. Och sen ska vi kolla solnedgången och sen kommer vi tillbaka. För bion startar med en timme typ, så att vi hinner. Så gick jag iväg och satte mig här lite längre bort, för det var som musik där, så jag kunde inte riktigt prata. Men jag hade verkligen ett litet såhär typ wake up call idag. Alltså jag tror att det är för att också när vi har varit på den här ön och det verkligen typ inte finns någonting att göra, så hade jag verkligen kommit ner i varv, och någonstans började liksom landa i, alltså mig, att såhär, gud, vi är liksom här på den här resan på andra sidan jorden och bara upplever. Alltså det är så... Åh, oh, gud, vad nervös jag blir. Åh. Oh. Men gud. Åh, gud, det var ju länge sedan jag grät i en vlogg. Nu tror jag det är dags. Men jag tror att jag bara så här... Det är typ så här... got to me. Alltså så här, att litet... Det här som man har drömt om så länge, att man bara är här. Och... Men gud. Vad bra. Det här går. Oh. Måste pausa. Men jag tror typ bara att det är så här, alltså man blir så tagen av att så här, shit, det här är liksom vårat liv nu. Att det är så sjukt att, men som någon hade frågat mig för ett år sedan, typ, du kommer sitta på en strand på andra sidan jorden och kunna jobba liksom och bara leva och bara vara. Alltså så här, så hade jag typ aldrig trott på det, tror jag. Man var så himla långt bort från det då. Det är bara så sjukt hur liksom livet bara kan så här, ja men, ändras. Alltså från att liksom ha varit där man har varit och gått igenom allting som man har gått igenom, och sen så bara så här får man liksom chansen att uppleva och leva det livet som man har drömt om. Och man blir bara lycklig liksom. Det är så sjukt att jag bara kan sitta här, alltså med den här utsikten och typ
jobba och så här, jobba och bara leva och bara och man har liksom blivit så inspirerad, alltså du, så av så mycket som man ser så här, människor och allting som man liksom får uppleva, alltså bara här också på Gilly så här, att folket här har så lite, jag vet inte, man blir bara så himla, tror jag, tacksam över det man har. Så det har varit en väldigt bara så här, tror jag, lite turbulent vecka också när man har fått landa liksom i allt där och bara inse. Och det känns så sjukt för det har redan gått 2 månader och det är så långt kvar, men man har hunnit med så mycket redan. Jag vet inte riktigt vad jag skulle komma med det här, men det bara brast lite för mig idag, tror jag. Så. Och det vart ingen jävla solnedgång som vanligt. Jag vet inte om vi någonsin kommer få uppleva en solnedgång. Alltså, kuta det till stranden för att se en solnedgång, men den gick ju i moln såklart. Så ja, jakten på solnedgången fortsätter, men snart är det bio. Och det ser jag fram emot. Okej, okay, jag gråter klart nu. Tillsammans med Anton. Men ja, det behövdes. Nej, nu ska vi kolla på Eat, Pray, Love. Det är perfekt. Ja, jag känner också det. Så det är exakt det modet. Hallå, by the way, på tal om ingenting. På tal om Eat, Pray, Love. Alltså för er som inte har sett den filmen. Då stänger ni av den här videon. Och så sätter ni på den filmen istället. Säger jag bara. Eller nej, ni kan kolla klart videon. Och sen kan ni sätta på den filmen. Den är så jävla bra. Men i alla fall, då är de ju, eller hon är i alla fall i Italien också. Och det får man ju tänka på våran Italienresa, älskling. Vi har faktiskt en video därifrån. Eller vi har spelat in en vlogg därifrån. Som inte vi har släppt. Som jag tror skulle kunna vara... Ja, men fan, ska vi släppa den? Otrolig. Alltså, ja, otrolig. Den skulle kunna bli jävligt bra. Ja. Våran första vlogg. Ja. Det var ju så här testvlogg inför den här resan. Ja. Som sen visade sig, alltså tror jag, blev jävligt bra. Alltså det var ju en av våra, alltså då var det ju verkligen vår bästa resa. Alltså jag tror att den hade, alltså, ja, ni som inte varit i Toscana, åk dit. Alltså jag blev bara sugen på att åka dit nu. Men nu måste vi faktiskt dra, för bion börjar snart. Vi ses där. Hur mysigt! Jag ligger så jävla gött. Alltså hur mysigt! Alltså jag har ett litet guilty pleasure som jag skulle vilja erkänna till vloggen. Vadå? Det är Adam och Sebbes fel. Vadå? Jag har börjat crava milkshakes och dricka så här milkshakes hela tiden. Anton, 12 år gammal. Alltså verkligen. Vem fan dricker milkshake när man är 30 år? Men jag vill ha mat. Och sen vill jag ha popcorn. Nej. Gratis? Men gud! Fan vilken lyx! Varför är det så långt bort? Jag måste ha sån där... Åh gud! Du är som en liten mask. Ja. Men jag... Ännu närmare. Du kan väl hoppa ut den här i jättekonstig form? Ja, men jag sitter typ på marken. Alltså nu har jag nog aldrig sett ett nöjdare ansikte. Nej, alltså jag är så nöjd nu. Alltså så här, bästa filmen, strand, popcorn. Alltså, vad mer behöver man här i livet? Alltså, jag undrar bara, lite mat bara för jag är hungrig. Nu ska vi njuta. Nu jävlar ska vi njuta. Alltså, och har ni inte sett den här filmen, kolla på den. Och prenumerera på den här kanalen, för helvete, gör det också. Men nu ska vi njuta. Ja. No shame. Change jobs, I'm a pastry chef. Oh, I mean you're a baker. Yeah. Jag var ju redo att ha ett boende som inte var så nice. Ja. Alltså det är som en bastu här inne. Det är... Och man hör.